När och fjärran millenniespecial upptäcker Kristina champagne-distriktets specialiteter och seder. Sofia lagar mat i Chile. I love you. Rickard avnjuter en libanesisk festmåltid. Och så återser vi favoritplatser och vilsna reportrar. Vi har åkt vilse i Danmark. I När och fjärran millennium, tisdag klockan 8 i TV4. En 14-årig invandrarpojke som förmodligen har mördats och vars kropp har skändats. Kom igen, för fan. Det här är vår enda chans att få slag på det där raset.